Dokumentären presenteras av Salming. Jag känner mig väldigt arg och besviken på mig själv mest. För jag vet vilken kapacitet jag har och när man inte kan visa det mot AIK hemma när det är mycket publik och när vi kan gå ifrån ännu mer så jag blir besviken på mig själv och jag vill ju så mycket vinna hela tiden så och det var mest det jag kände efter matchen att man vill bara försvinna liksom. Men sen måste man ju tänka om och det var inte så en viktig match för oss som det var för AIK. Så det måste tänka så och bara ladda om för snart är det slutspel. Det är tisdag nästa gång när jag träffar laget och Storvreta blickar framåt. De signar upp Albin Sjögren inför nästa säsong. Från Rigi, Umeå, Stockholmskille. Har levererat i flera år på juniorsidan, spelat U19-landslaget, oerhört dominant. Vunnit flera guld på distriktslags-SM. Offensiv spelare, handleder, skott, spelsinne. Hur bra är han? Han går rakt in i det här laget redan idag skulle jag säga. Nu kommer han inte att spela under våren, han är ju fortfarande kvar på gymnasiet. Men han har det som krävs redan nu. Så att, och sen finns det ju såklart en potential att utveckla också. Så det är en världsspelare som vi snackar om, Albin Sjögren. Ta choklad. Det var ju bra. Det är jävligt bra. Tränarna har käkat. Och jag. Och du. Den dåliga stämningen som fanns efter AIK-matchen är som bortblåst. Det är dags för träning och killarna får sticka ut och springa i snön. Kvar inne sitter coach Gärdlund och andra tränare Puskala. Hur arbetar ni killar? Vi har väl som ett skal kan man säga som vi följer. Vi gör vissa saker, träningen efter match. Vi har ett grovt upplägg över hela säsongen. Sen i princip har vi gjort nästan samma typ av sak varje träning. Det är lite nytt för år. Vi kör lite fys varje träning. Vi kör i princip ett liknande upplägg men med olika inslag. Olika intensitet? Ja, olika intensitet. Beroende på vilken träning det är. Efter match har vi ett visst fysinslag. Tjena Henrik! Han har ju en träningsansvar. Så backar jag upp honom och sen har vi blivit bättre och bättre under säsongen att vi samarbetar mer och mer. I början ville vi inte tafsa på våra trampa på våra områden. Nu kör vi ihop mer och blir bättre och bättre tycker jag. Spelarna kommer in igen efter löpningen och börjar göra sig färdiga inför träningen. Och hur tänker ledarstaben inför dagens träning och inför den egentligen betydelselösa matchen mot Karlstad på lördag? När vi tränar så kör vi 100% med högt tempo och ganska tufft egentligen. Och den kommer vi försöka hålla även sen vi klarar slutspelet. Det blir dagen efter match och sådana saker så får vi gå lugnare till ta det lugnare. Men vi vill ha hårda, starka träningar. Det har vi lyckats med, tycker jag. Men jag tror att det enklaste att tänka är att det är en match där det är viktigt och vi ska prestera. Men inte riskera någon som är skadad egentligen. Utan vi försöker komma så ordinarie som möjligt och hålla ett högt tempo, precis som på en träning här uppe. Det är det som ger resultat i längden, att man hela tiden håller den här höjer lägsta nivån och hela tiden tar seriöst på uppgiften. Det är sånt lag det här också, den här gruppen är ju så verkligen att de vill inte gå in och göra någonting halvdant. Utan det är möjligtvis Joel Kahneberg som går på halvfart ibland, men får du upptryck på alla gubbar så levererar det. Jag kommer växla upp det nu till helfart. Och jag håller med coach Gärdlund, det här är ett seriöst gäng. Men det finns ändå plats för lite skoj. Vi på vänster kanten, vi slår om till press i spelet. Fattar ni? Tar igen. Nej, höger forehand bjuder upp. Behöver du göra om? Nej, höger forehand bjuder upp. Till vänster forehand. Vänta lite. Vid läge. Följ med. Han är en press. Viktigt att center backa följer med.
Okej, okay. Jag kommer inte hänga. Du måste följa med. Du är center. Jag väger. Du är center. Jag kommer inte göra det. Det kommer vara stort hål. Jag skiter också i det. Den här, fick. Dagens träning flyter på fint, men plötsligt är olyckan framme och Mattias Samuelsson har skadat sig till foten. Han har vrickat den. Alltså jag tror att jag var ganska... Alltså jag hinner ju uppfatta att jag vrickar foten. Ja, så jag är ju... Du är på banan. Jag är som är lite flygrens i foten. Fattar. Så jag inte... Gärna med som att det. Vill du ha någon mer? Jag får en häst i sängen och någon madrass. Vem är Johan? Massörkille. Han är även sjukgymnaster. Naprapat. Ja, naprapat. Han brukar alltid vara här. Mm-hmm. Så händer såna här grejer när han inte är här. Det är lite tråkigt. Då blir du ett hemmasnickeri. Mm. Från Reholz eller? Nej? Nej, det är inte en tysk modifikation här. Det här är irländsk. Irländsk? Staff. Nej, helt okej. Lite annorlunda. Lite pjäxkänsla. Skönt att se att skadan inte är så farlig som det först befarades. Och Mattias är snart tillbaka i spel igen. Så här är det, vet du. Äst i laget. Samla bollar. Det är därför alla känner sig välkomna i Storvreta. För att behöver de inte göra skit, göra de nya killarna. Nu är jag inte skadad. Det har inte varit skadad på 3-4 år. Peppar, peppar. Men det blir så när man... Det blir så när man... Jag insåg att jag behövde lägga in extra träning för att hålla mig fräsch. Så länge jag gör det så är jag fräsch. Så det är grymt. Fortledarna? Helt och hållet förebyggande. Det finns ju stunder i en fight liksom när man spelar bara på mjölksyra. Och då är det bra för mig att ha de här. 9 fall av 10 behöver jag inte. Och sen vill jag få till den extra kilon också. Jörgen är ju massös. Han delar. Ja, men du vet, det här är Jörgen. Jörgen Karlsson, massös. Landslaget. Det kan du släppa. Han kör ju så här thai-massage. 149 spänn timmen. Ganska billigt tycker vi, men... Han är bra, va? Jättebra. Stämningen är på topp. Och innan vi stänger för dagen så ska vi lyssna på vad Mattias Samuelsson ska göra imorgon. Skjutsa ner till dagis. Ja, pappa är du. Sen ska jag åka till jobbet. Jag jobbar. Och sen på kvällen ska jag åka träna. Jag är ju sista är ledig. Det sista du är ledig. Alltså han ska ju också kodda innan. Och sen ska jag spela tv-spel. Yes, kod! Kod! Vi ska kodda! Och sen ska jag hinna med att twittra också. Ja, du säger. Twittra också. Jag twittra måste jag. Gör du det ofta? Nej, alldeles för sällan. För jag är jävligt rolig. Alltså jag har en bra smak. Vem tycker det? Nej. Jennifer. Får du många likes eller? Re-likes. Re-tweet. Ja, det är en ny grej. Re-likes. Re-likes. För att den här dokumentären skulle bli av så krävde en sponsor. Salming sponsrar. Och här kommer några ord ifrån dem. Hallå där, Rasmus Sundstedt här. Jag hoppas det framgår till att jag spelar med Salming och det nya Q2-bladet. Jag gillar verkligen hårdheten i bladet. Det funkar perfekt att suga in och dra iväg mina dragskott. Så blir det onsdag och jag ska hänga med Storvretasonen Henrik Stenberg på gymmet. Jag är uppvuxen där ute och har sett hur Storvreta kvalade sig upp till elitserien för, vad kan det vara, 11 år sedan nu säkert. Och sen har man helt enkelt som dröm att få spela i A-laget. Och att man nu får göra det, det är stort. Jag brukar få 2 pass i veckan. Det är väl ungefär det man borde få ihop ungefär. Det är den tid som finns också. Jag skulle gärna kunna köra ett pass till om det fanns möjlighet. Men det är ganska många små muskler du kan gå in på om man får mer tid. Jag menar, alla knämuskler och stabilitet. Det är små rörelser, det är inte så tunga saker, men det tar tid att göra dem. Henrik Stenberg kommer ju upp direkt som ett namn. Det spelar ingen roll om det är spökboll, utan han blir förbannad och han blir otroligt irriterad om han förlorar. Jag hoppas han blir lika nöjd när han vinner, jag tror det. Så han och Hannes på varsin sida, då ryker flisen här uppe. För att det är väl de 2 största individualisterna egentligen. De går för seger och de ska hitta alla metoder som går för att vinna. Apropå vinnarskallar, under SM-finalen 2011 var det Henrik Stenberg som satte den avgörande straffen. Och vad tänker man på vägen fram? Då blir bara fokus. Där är målet. Bollen måste sitta ungefär. Gå fram. Man har en slapp variant bakom. Köra på. Men
nästa gång du kommer ihåg någonting, då är det ju, då är bollen i mål. Det är väl då nästa blick, liksom det minne man har. Du minns inte så mycket, på vägen fram och avslutet, och du minns innan och efter liksom. Det är det man har. Det är samma sak på film då. Tillbaks i Fyrisov och där springer jag på materialförvaltare Jörgen Karlsson som naturligtvis är på plats innan laget. En träning, som idag nu då, onsdag så börjar det samling kvart över fyra. Jag är här 3:30 och förbereder så att jag är helt klar när grabbarna börjar komma. Så att en träning som är 1,5 timme aktivt upp i hallen tar 3 timmar ungefär när man är här innan och efter. Jag plockade ju med mig det jag gör här. Mycket av det jag gör här till landslagsnivån också då. Det var väl därför jag tyckte att det var okej att köra dubbelt och det har funkat bra. Fredrik Holst kan komma in och vill ha sin klubba kapad 2 mm för att det känns sådär just nu och vill göra någon förändring och då blir det bra. Så att det bara gör som de säger. Kan ni ha en fag? Är du bjuds för det? Nej. Har du russin här? Jag vet inte om jag Ja. 8 olika modeller. 3 är samma modell. 4 är olika modeller. Twist. Men sen har vi en gul. Sen har vi en vit. En left. Röd. Och sen har vi lite andra märken här. Som de har retat med och slängt in här. Så det... Det är bara jag som har haft 4 skåp i alla fall. Det är... Men nu kom de med 2 nya killar, vet du. Rasmus och Kristoffer, så nu delar jag med mig med 2 förråd till grabbarna här så de kände sig lite välkomna. Och idag har Henrik Stenberg fått nytt besked på sin avstängning. Straffet är sänkt. Har fått bättre. Vad? Det var jävligt. Vad sa de? Från 5 till 3. Riktigt? Ja. Ja. Tänk på vad du gör framöver. Jag vet. Exakt. Även onsdagens träning har ett bra tempo och hög intensitet. Den domineras faktiskt fullständigt av Albin Sjögren som jag nästan kan garantera kommer bli årets rookie nästa säsong. Då har ni sett 3 delar av dokumentär Inside Storvreta. Här kommer lite glimtar av vad ni ska få se i det sista avsnittet. Gide är ganska positiv. Han var ju på Sakyltos med familjen och sen åkte han vidare. Och det var ganska bra. Vi kommer spela mot Granlo BK.